dun, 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 dun. Välkommen till Melodifestivalen. Nej, jag bara busar. Välkommen till rektorstalet 2021. Woohoo! Det är skolavslutning. Det är sista dagen. Det är bara en liten stund kvar så får ni åka hem till ett skönt sommarlov. Och i år har väldigt mycket varit annorlunda. Och även det här talet blir ju annorlunda. Jag kan inte vara ute och träffa er. Jag kan inte säga hej då till er nior och ge er en kram, ni som ska gå till gymnasiesärskolan. Och jag kan inte heller krama er alla som sen ska fortsätta hos oss till hösten. Och med ett rektorstal då ska man ju sammanfatta hela året som har varit. Och man ska tacka för alla grymma insatser. Och hur gör man ett sånt här år när varenda dag har varit helt grym insats, både från elever och personal? Jag kan väl säga att något som vi har lärt oss i år i alla fall, som vi inte har lärt oss något annat år, det är att hålla avstånd. Det är att tvätta händerna. Och hålla i och hålla ut, det är vad vi har lärt oss i år. Och vi har gjort det kanonbra tycker jag, nu när vi står här sista skoldagen. Och ni elever, ni har varit helt fantastiska det här året. Ni är så fina kamrater, ni är så fina förebilder. För oss personal också, hur ni hjälps åt och hur ni tar hand om varandra. Och något som vi alla har lärt oss, det är att bli digitala. Och i år är vi verkligen duktiga på digitalisering. Men jag tänker när jag håller det här talet och ska ha förberett det här talet att hur ska jag kunna visa min uppskattning för era prestationer? Genom ett tal? Går det ens? Är det möjligt att visa uppskattning med ord bara från mig? Jag är tveksam. Jag tänker att jag kanske behöver ta lite hjälp. Vem eller vilka kan jag ta hjälp av? Kanske stora stjärnor i Sverige. Skulle det kunna fungera? Stora stjärnor skulle jag kunna ta hjälp av. Vilka stjärnor skulle det kunna vara då som ni känner till? Kanske Melodifestivalen? Skulle det vara möjligt? Skulle stora stjärnor ställa upp på rektorstalet och hälsa till er? Jag vet inte. Men vi kanske ska försöka. Ska vi se om jag kan trolla fram. Om alla bara blundar. Och så räknar vi till tre, ska vi se. En, två, tre. Oh, här kommer det! Hej allihopa i grundsärskolan, Alvar här. Vet ni, jag vill önska er en sån himla härlig sommarlov. Det har varit ett tufft år, men nu får ni ta en paus. Njuta av solen, äta god mat och äta mycket glass. Unna er. Ta hand om er. Puss! Hej, det här är Klara Klingenström som vill önska er en jättefin sommar. Jag förstår att ni har kämpat superhårt det här året. Men nu är det äntligen dags för sommarlov, så jag hoppas att ni får en fin sommar. Kram från mig. Hej alla elever på Eriksbergs grundsärskola. Lina från The Mamas här som vill bara säga grymt jobbat den här terminen. Nu är vårterminen 2021 över och nu är det sommarlov. Hoppas att ni får bästa ledigheten nu fram till i augusti. Och ja, ni verkar ju ha världens coolaste rektor i Malin som såg till att höra av sig till oss i The Mamas. Jag ska absolut också hälsa från Ash. Hon är i USA, i Washington DC just nu och träffar sin familj över sommaren. Och Lollo som är i Skåne och njuter av sommaren. Men alla önskar er sol, sommar och strand och allt vad det är. Och massa kramar från oss. Ha det fint. Hej! Hallå allesammans där borta på Eriksbergsskolan. Det här är Martin Stenmark som vill skicka en glad sommarhälsning till er allihop. Se till att gör allt kul ni kan nu under sommaren så att man laddar upp inför nästa år i skolan. Kram på er och bada mycket och ät glass. Hej på er!
Nej, men det gick ju. Artister och stjärnor från Mello, från Melodifestivalen. Ryktet går att på Eriksberg grundsärskola, där har de gjort en fantastisk insats i år och de behöver ledighet. Så nu önskar jag er alla en skön sommar och puss och kram på varenda en.